Så har då den stora dagen kommit, med lite beslöjad sol och cirka 20 grader kallt. Ett idealiskt väder för det par hundra mil långa svenska rallyt. Bilarna startar en och en med 2 minuters mellanrum för att transportera sig till den första specialsträckan. Här går det verkligen undan. Titta här ska ni se. Den här bilen gick av vägen och slog av bakaxeln. Men tack vare att bilen är framhjulsdriven klarar sig alltså föraren i mål på 3 hjul. Och en stänkskärm som ersättning för det fjärde. De utländska förarna, här en fransman, håller ett mer avvaktande tempo än de mera snövana nordborna. På specialsträckorna gäller det att förflytta sig från start till mål på kortast möjliga tid. Det är alltså fråga om en ren hastighetstävling på avspärrade vägar. Klockan är inte mer än 4 på eftermiddagen, men den nordiska vintersolen har redan gått ner. Den visar sig bara några timmar om dagen så här års. Lång över krön till svag vänster. 25 höger. Så är det då en ny dag, andra tävlingsdagen. Ja, så är det då dags för mat och vilopaus igen. Men tävlingen är inte slut för det. Startflaggan går för det sista, avslutande momentet. En ren hastighetstävling med start i grupper om 3-4. Tävlingen är över och en väl samlad internationell press tar tillfället i akt att få rykande färska intervjuer av det vid det här laget ganska trötta deltagarna. Vem vinner då detta rally?